har en dans på streamen. Jag tänkte slå någon. Oh!
vi köra en liten cover? Vi hoppas att folk med sin klåt. Det är lite mer än våran trepp och sådär. Oh,
Pastor Nästa låten ganska nyligt. Tänkte köra, den kommer troligtvis komma ner på skivan sen. Som släpps i januari till någonting. I alla fall, den handlar om politiska fångar och heter Tourette och fel. Yeah.
Thank you.
säkert alla här. Och sen måste vi hälsa. Hur ska du komma här? Älskar dig, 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 älskar dig
1945 i augusti. Rakt i USA över i alla fall och släppte någonting på Hiroshima. Atominternat! I'm not afraid of the dark.
2013. Nej då, här kommer alla ihop med det. Oh,
Lennon har kört på... Jag vet inte hur länge som är. Vi tänkte pröva i alla fall. Kör! Ni får vara ursäkta om det inte låter som ni ska kanske. Vi försöker i alla fall. Vad är det?
kan skryta med den här singeln som jag gjorde. Det var jävligt bra. Tack vare en låt på den som handlar om incest. Den har faktiskt kommit in, den låg på Poppy Top första förra torsdagen. Nionde plats på Poppy Top, det är inte vanligt för punkband. Men i alla fall, vi kör den. Yeah.